Så, Mora EM för MMA i Sverige. Med mig har jag Lina Länsberg som har gjort sin andra match här. Grattis! Tack så mycket! Förklara lite grann hur dina känslor efter matchen. Jag kunde gjort en mycket bättre match, men under omständigheterna, jag hade 3 veckor på mig ungefär, hade jättemycket vikt att ta och sådär. Tänkte inte ta matchen först, men det är så jävla svårt att låta bli när man funderar på det ett tag. All right. Så att, ja. Gick matchen precis som du hade planerat, visst vinst, men själva gameplanen, hur var din gameplan? Alltså jag har ärligt talat inte så mycket gameplan. Jag vet att folk vill plocka ner mig såklart eftersom jag är stående. Men jag har lärt mig av erfarenhet också att för mycket gameplan är farligt, för det kan vara svårt att ändra mitt i. Så det är bättre att ta det lite som det kommer och gå in för att slåss. Hon hade problem att få ner dig. Är det någonting som du har tränat på? Någonting du visste att hon skulle göra? Eller? Ja, det är klart. Alltså det är väl det de flesta försöker göra mot mig och kommer försöka göra mot mig antagligen. Så det hade jag räknat med. Jättebra. Idag undrar jag bara, vilken klubb representerar du för idag? Jag representerar Malmö Muay Thai. Malmö Muay Thai. Jättebra. Vill du hälsa någonting till kameran? Jag vill säga tack till alla mina sponsorer för all hjälp. Jag vill säga tack till Malmö Muay Thai, till Malik, till min sambo Martin såklart. Till mamma och till Martins familj och allihop och Gripen CrossFit. Ja, ni vet vilka ni är. Tack så jättemycket för all hjälp och allt stöd. Tack så mycket Elina. Tack. Tack själv. MMA i Sverige. Tack så mycket.